Hej Ulrika! Hej! Hur mår du? Fantastiskt bra. Hoppas du själv mår bra. Ja, men jag mår väldigt, väldigt bra. Men det är väldigt halt ute i landet också. Det är ju en stor resa för många eftersom höstlovet nu är slut. Yes, och vi har redan nåtts av rapporter om att det är jättemånga avåkningar. Särskilt också på stora vägar som E4-an. Norr om Timrå, flera vägar eller flera bilar har nyligen kört av. Det är så halt alltså. Ja, och när det sker på E4-an då är det riktigt halt. För det är ändå en väg som är prioriterad med tanke på med bekämpning av sand och salt. Då kan man väl tänka sig hur det ser ut på de mindre vägarna. Men den här typen av halka, det spelar ingen roll vad man lägger på vägen för att det blir halt ändå. Så att idag ska man egentligen inte vara ute på vägarna, helt enkelt. Och varför är det så halt då? Det är att det är kallt i marken och så faller regn eller underkylt regn. Och det är den värsta halkan vi har. Det är svart ishalka. Hemskt. Ja, nej, det är inget bra alls. Jag blir så orolig nu för alla som ska ge sig ut på vägarna. Och det finns nästan ingen val, men ni måste ta det försiktigt där ute. Precis, och särskilt har man sommardäck på bilen så ska man inte ut på Norrlandsvägen idag. Helst inte ut heller med vinterdäck, för det är väldigt halt. Ishalka alltså här under morgonförmiddag och sen även till kvällen så sprider det sig vidare norrut. Och jag måste säga att det är hela östra Norrland som kommer drabbas här nu under dagen och även under kvällen. Mm. Men hur ser det ut framöver då, imorgon, även om man väntar då och ställer in sin planerade biltur idag? Ja, imorgon kan man särskilt ta sig då med större säkerhet söderut. Men det som är alltså grejen med det här är att det är kallt i luften, kallt i marken i norr. Sen kommer milluften och trycker på här och när regnet rör sig norrut, det tar ju med sig milluften, men marken är ju fortfarande kall, den hinner ju inte värmas upp på samma sätt. Så att just nu så ser vi en gräns här, någonstans mellan Särn och Ljusdal, norr om den linjen så har vi kallt i marken och det faller regn på den marken. Det är jätteallvarligt. Så svart ishalka? Ja, det är det. Plötslig ishalka och så här ser det ut. Det blåa är regn, det lila är snö. Så att vi ser ju att det är ju faktiskt regn som faller långt in även in mot Storsjön. Du ser djupt bekymrad ut Ulrika. Ja, jag hade inte velat vara ute på de där vägarna. Nej. Med tanke på att det är avåkningar på E4-an. Mm. Det händer inte så ofta. Och så har vi då massa snö som faller idag över de inre delarna. Så att idag är alltså stora varningens finger för Norrlandsvägarna. Typiskt att det här kommer just när höstlovet är slut. Ja, det är det. Mm. Så att, och har man inte bytt, då ska man byta till vinterdäck nu. Ord och inga visor. Ja, Ulrika, vi tar dig på orden. Ja. Hoppas jag alla gör. Tack snälla Ulrika som kommer tillbaka lite senare.